Väl ett tal, det vet vi inte det. Vad du kan göra är att du kan också välja vilket tal som helst. Men för min del så skriver jag x där. Multiplicera talet med 4. Jag ska multiplicera talet med 4. Och addera 12 till produkten. Jag ska addera 12 till produkten. Halvera din summa. Och sedan subtrahera med ett tal 6 större än det ursprungliga talet. Men jag ska först vi halvera summan. Så har vi, om vi skulle bryta ut 2 där här. Så har vi 2 multiplicerat 2x. Och den här är 2 multiplicerat med 6. Så bryter vi ut 2. Så har vi 2x adderat med 6 genom 2. Då den som är, har vi nu 2x adderat med 6. Och sen halvera din summa och subtrahera sedan med ett tal 6 större än det ursprungliga talet. Så har vi 2x adderat med x subtraherat med 6. Subtraherat med. Så har vi 2x adderat med 6 subtraherat med x adderat med, nej, större, förlåt. Så blir det minus 6 då. Då den här blir 0. Så har vi bara x kvar. Din slutliga differens är ditt ursprungliga tal. Mitt ursprungliga tal är ju x. Så det fick x också. Vill ni prova med ett annat tal, till exempel 2. Multiplicera talet med 4. Och sen addera med 12. Och sen vi dividerar med 2. Och sen så tar vi med 6. Nej, med 8. Med 8. Och det svaret av det här ska vara 2. Om det funkar. Så har vi 8 plus 12 är 20. Genom 2 så tar vi 8. Är lika med 2. Det är sant. Så du kommer hela tiden till 2. Du kan prova också med 12. Så har vi 12 multiplicerat med 4. Addera med 12 genom 2. Så tar jag med 12 från början. 6 större, det är ju 18. Den ska vara 2. Vi får se om det stämmer. Då har vi 48. Addera med 12 genom 2. Så tar jag med 18. Det ska lika med 2. Så har vi 5. 60. Ja, 60 genom 2. Så tar jag med 18. Nej, det skulle vara lika med 12, inte 2. Nå mer. Därför det ursprungliga är ju 12. Ja, 12 så har vi 30. Så tar jag med 18. Det är ju 12. Så jag gav 2 exempel redan här. Och den här som är allmän lösning är det första jag gjorde.